nästa Nockeby torg.
nedsläppen. Kolla in det här.
grej som jag hade gjort. Det var lite snabbt. Fan, det är rätt att nästa, Alvik. Sluthållplats. Säkert inte skulle ha till dampen där, men det nice säkert inte skulle ha till dampen idag. Anslutning till tunnelbanan Gröna linjen, tvärbanan samt till bussar. Alfred då? Om jag säger att MMA är inställd så är det ingen som vet. What the fuck? Hur mycket kostar det där? De badar. Nice. Vem var det? Det var Nilsen och dem. Fan, vi ska äta ner. Ja. Ja. Oh, don't